Hej och välkomna till programmet Åsa mitt emot. Den gäst som kommer att sitta mitt emot mig idag känner nog de flesta igen. Han är utbildad journalist och han är en av våra största och mest folkkära tv-profiler med över 25 år i rutan. Han har faktiskt en buss uppkallad efter sig i Linköping också, men idag har han nog kört bil hit tror jag. Här kommer han. Hallå där. Hej. Jag ska vara här. Ragnar Dahlberg, nu möts vi igen. Den här gången mitt emot varandra. Ja visst, tack för att jag fick komma hit. Tack för att du ville komma hit. Jag har precis berättat att du faktiskt har en buss uppkallad efter i Linköping. Hur i hela friden får man det? Ja, alltså det är ju olika i Norrköping och Linköping. I Norrköping där ska man helst vara avliden för att få sitt namn på en buss. Men i Linköping där är det levande personer. Det är Lars Winnerbäck och Louise Hofsten och Ragnar Dahlberg och biskop Brask och några till som är där. Och det är ju fantastiskt att se den här bussen. Varje gång man ser den så måste man bita sin tunga. Lever jag? Men det är hedrande. Härligt. Här sitter vi på ett trevligt café i Norrköping och du har ju faktiskt själv varit kaféägare. Hur känner du när du kommer in här? Är det skönt att vara av med den delen eller suger i kaféet här? Ja, alltså jag är inte klar med kaféet. Jag är ofta verksam inom i kaféet. Men vad jag tycker om kafé är att det är en mötesplats för så många människor. Vi har inte så många mötesplatser där vi kan sitta ner så här mitt emot varandra och prata med varandra. Här kan det sitta ett pensionärspar, det kan sitta ett ungdomspar, borden bredvid varandra. De gör samma sak och det är helt okej. Okay. Och man har en miljö att sitta och prata. Jag älskar kaféer. För du hade ju faktiskt en dröm när du var liten om att bli lanthandlare. Ja, det var när jag var ung. Och det var den här entreprenörssjälen som jag tror jag har efter min pappa. Att jag skulle vilja starta den nya lanthandeln som skulle vara centrum i den lilla byn där alla människor skulle kunna få allt uträttat, till och med arbetsförmedling, allt vad du ville skulle vara i den där lanthandeln. Men det blev ju inte så. Men istället läste du till journalist, började på Dagens Eko och så hamnade du egentligen av en slump i rutan och blev kvar där i över 25 år. 14 år som programledare i Café Norrköping och 11 år i Go kväll. Ständigt i mediebruset. Hur har du trivts med det här? Ja, alltså det gäller ju att lära sig att man var en offentlig person. Det var när man gick ut från anonymitetens trygga rum ut i offentligheten. Då var man ju påpassad av människor överallt. Det fick man ju vänja sig vid. Det var inte självklart från början. Det var faktiskt din mamma som lärde dig att läsa redan som sexåring. Du likte Hallåman hemma och härmade Lennart Hyland. Ja. Underbart tycker jag. Vad betyder mamma för dig, Ragnar? Mamma, alltså på den tiden när jag växte upp, då var ju de flesta mammor, de var ju hemmafruar. Och det var ju min mamma också. Och det var väldigt tryggt att komma hem från skolan och ha mamma där. Det var pappa som jobbade. Och hon försökte ju lära mig allt möjligt. Hon lärde mig att läsa när jag var 6 år. Det har jag haft med mig hela livet. Glädje av detta alltså. Att jag var lite bättre än mina kamrater när jag kom till skolan på att läsa. Och då kunde jag i alla fall någonting som de andra inte var så bra på. Och till slut så blev ju det. Vad ska man kunna ha för jobb när man kan läsa? Ja, man kan bli präst, man kan bli lärare kanske, eller advokat. Eller hallåman, eller radiogubbe, eller något sånt. Var det en självklarhet ända sedan du var liten att... Ja, det var en dröm. Att bli så en dröm. Mm. En dröm. Och sen hade jag ju tur att komma in på Journalisthögskolan i Stockholm när jag hade tagit student. Och där hände det saker som gjorde att jag kom in i det här jobbet. Mycket talang kan jag tänka mig och en hel del från din pappa kanske som du säger att du är väldigt lik. Han var 63 år när du föddes. Ja, vilken farsa. 1881. Kan du tänka dig vilken farsa? 63 när jag föddes. Ja. Mamma var 40. Ja. Ja, han var en krutgubbe. Han var också väldigt bra på att skriva det här med ordet. Så jag lärde mig mycket av honom där också.
Men han var ju född, alltså, som du säger, på 1800-talet. Alltså, han var med när första bilen rullade in på Stockholms gator. Det är nästan ofattbart när man tänker. Det var min pappa som fick vara med om allt det. Entreprenör och egen företagare, han sålde reservdelar till lantbruksmaskiner. Ja, ja. Alltså, om du tänker på din pappa, vad kan du relatera till hos dig själv idag? Ja, han hade ju växt upp, han hade levt under två världskrig. Tiderna var osäkra. Mm. Du ska ju ha ett jobb som du kan klara. Alltså, någonting som kan utföra med dina händer var hans tes. Alltså, helst någonting som ingen kunde ta ifrån dig. Då kan du överleva. Och på 1800-talet var det inte så självklart allting, kan jag säga. Och han försökte få mig också bli någonting bättre än journalist. Men jag envisades. Någonting bättre? Envisades med detta. Jag tror att de var väldigt stolta över dig. Nu vet jag att dina föräldrar inte fick uppleva dig i tv-bruset. Men vad tror du att dina föräldrar hade tyckt om dig som Ragnar med hela svenska folket? Ja, det är svårt att tänka sig. Mamma hade nog blivit stolt och rädd, tror jag. Pappa var ju stolt. Alltså, pappa fick höra mig i radio i alla fall. Jag var i Dagens Eko. Det fick han höra, alltså. Det tyckte han ju. Det blev han stolt över. Mamma tyckte det var jobbigt när jag började berätta för henne att jag skulle intervjua statsminister Erlander. Oj, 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 oj. Vad hade du på dig, pojk, sa hon. Men de fick uppleva att jag var på väg in i det här yrket i alla fall. Och sen blev du verkligen Ragnar med hela svenska folket över en natt, kan man säga. Det var inte meningen att du skulle vara programledare för Café Norrköping, men så blev det. Vi gjorde Café Norrköping och Viveka Ringmar, som var programledare då, hon blev sjuk. Hon fick påssjuka. Nej, det var inte. Jo, det var något sånt, ja. Synd för henne och bra för oss. Ja, jag visste. Dagen före vi skulle ha premiär, så jag fick hoppa in där. Det var bara så. Och där blev jag kvar. Och blev kvar av en anledning, givetvis. Hur var det att bli så offentlig på en gång? Ja, först så tänkte jag inte så mycket på det här. Första gången jag märkte någonting av detta var när jag gick på Drottninggatan i Norrköping utanför Linden. De här gubbarna på A-lagsbänken där som satt där. De började plötsligt ropa efter mig. Ragnar, Ragnar, vi älskar dig, skrek de. Jag tänkte, hur i himlens namn vet ni vad jag heter? Alltså, men sen kom jag till Finland, då fattade jag. I Jakobstad, jag skulle hämta ut pengar på banken. Vi gick in där med en check och skrev mitt namn och lämnade in. Och flickan i kassan där, hon gick och hämtade ett autografblock. Och sa, jag skulle vilja ha din namnteckning också för egen del, sa hon. Och lämnade fram det där. Det slutade med att jag hade hela personalen, bland bankpersonalen där, på kö som ville ha autografer. Och jag var enda kunden inne på banken. Och det var en mycket märklig bankkö, skulle jag säga. Och då började jag fatta att här har det hänt någonting. Och sen gick jag in på en restaurang, skulle äta lunch. Och då står en kille där med en enarmad bandit i foajén där. Han drar på den här spaken och så han fokuserar. Han tittar där på den här tavlan, vad det kom fram för figurer. Och så kommer jag och går förbi en meter ifrån. Då tittar han upp en halv sekund knappt det. Hej Ragnar, säger han. Och då är vi i ett grannland, i Finland. Och tänker, hur är det här möjligt? Hur funkar det? Men ni hade ju alltså runt 2,5 miljoner tittare varje vecka. Ja, alltså hade vi Vikingarna som husband i kaféet. Och Gunnar Elfström samma kväll. På torsdagarna, då var det över 2 miljoner som tittade. Men det fanns ju bara 2 eller 3 tv-kanaler att titta på den tiden också. Så att man får tänka på det också. Hur är det nu för tiden? Är du ständigt lika påpassad? Nej, inte så mycket. Jag är ju inte i rutan nu. Unga människor vet ju inte vem jag är. Men det är ju den här generationen då som var med på den tiden. De kommer fram och morsar ofta. Men du är en man mitt i livet med ständigt nya upptåg och uppdrag. Vad händer nu för tiden? Ja, jag kommer direkt nu ifrån ett 11-kaffe som det heter på kaféet i gamla Linköping, som är väldigt kul, som jag håller i. Sen åker jag på Finlandsbåten och har kaféprogram faktiskt på måndagarna med kända artister. Så att jag har jättemycket att göra. Det är himla kul. Fortfarande.
Och det kan ju hända när du bokar bord tillsammans med din dotter på en restaurang att du är igenkänd. Det händer ju mer ofta än sällan. Ja. Det händer ofta. Vi skulle sitta och äta i, om du tänker på det, när vi var i Malmö, min dotter och jag. Och vi skulle sitta och äta i vår avskildhet på en restaurang. Hon hade verkligen sett fram att just här skulle vi kunna sitta där i fred. Och då kommer en skåning förbi där, stannar upp. Nej, det är inte Ragnar Dahlberg som sitter där. Och det kunde jag ju inte neka till då. Och då ställer han sig mitt i restaurangen. Gott folk, vet ni vem som sitter här och äter tillsammans med oss? Och min dotter tyckte det var så otroligt pinsamt. Medan jag tror att du tar det med ganska mycket ro. Ja. Jag gillar ju för sig uppmärksamheten, men det kan vara kul att vara lite fred också ibland. Men du har varit med för Ragnar. Vi dricker lite kaffe latte, ja, tycker jag. Och efter paus så pratar vi om hur det är att vara pappa, farfar och morfar. Vi ses snart. Mm.